set. Okay. Shit, hva er det jeg har gjort? Det er litt galeskap der. Ja, og pulken. Nå begynner det. Nøtter, viktig. Dunjakke, viktig. Telt oppe på her, så det er lett å komme åt. Og her har vi litt toalettpapper, som er også viktig å ha. Ja, nå skal jeg nå pinne på. One step at a time. Bra. Jag ska se till att njuta massa. Ligger här i sovsäcken och försöker sova. Det är ju ljust som att det vore på mitt på dagen. Ingen dunjacka. Och utan dunjacka, inte bra. Så då fick jag vända om, skida norrut, följa mina spår i typ 3 kilometer. Innan den här låg på backen. Men ja, man har väl inte dött av lite extra motion. Lite frostig då. Minus 25 ute. Och det är bara 25 mil kvar till Sydpolen. Jag måste bara säga att det här, än så länge, är bland det bästa jag har gjort. För att det är så himla grymt att vara här. Och göra det som jag har drömt om så länge. Och att det går så bra. White winter views. White as far as I see. Idag är det 11 december, alltså min födelsedag. Hipp hipp, hurra, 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 hurra! Och nya underbyxor! Woohoo! Det är fest! I'm gonna get there somehow. Unknown, unknown, but still. Hör till polarturer. 5 dagar till. Hoppas jag. Ser jag fram innan jul. Och kanske precis satt ett rekord. Här sitter jag och fikar. Det kan vara min sista heldag på väg in mot Sydpolen. Meter kvar. Här har vi Sydpolen. Den geografiska Sydpolen. Och jag är snart där. Jag kommer att klara det. I bananas. Tjoho! Ja, nu har jag vaknat här på juldagen på Sydpolen. Och det har varit, ja, det är så fantastiskt att inte behöva skida.